tillbaka, det är fredag, jag har på att göra mig i ordning till, jag ska träffa mitt boende och stanna i halv två. Så jag på att göra mig i ordning. Men här är de här trosorna som jag visade igår på en annan, den videon från igår. Det är så att det skaver inte här. Det är här jag har mitt problem. Faktiskt. Så här ska jag på ett par byxor. Så kommer jag tillbaka snart igen. Tillbaka. Och så här blev det. Det ser ju ena här nere. Då skaver det ju här. Så nu gör det ju inte det förhoppningsvis. För trosor. De menar här. Så jag hoppas att det går bra med att ha dem på. Det känns lite ovanligt, det måste jag ju erkänna. Men jag ska försöka hålla kameran längre bort, men jag vet inte varför jag har den nästan ena in i huvudet. Nu väntar jag bara in tiden, klockan är ett par minuter över halv ett. Jag ska vara nere på Coop. Halv två. Ska vara på typ halv två. Så jag får väl gå härifrån kvart i. Ett. Så kan jag gå ner i lugn och ro. Det är jättefint där. Då solen skiner. Men det blåser. Man ska inte klaga på någonting. Det är ju människans problem. Det är ju så. Men jag är rädd att min keps ska flyga iväg. Jag känner lite så att jag vill inte ha någon jacka. Jag har munkjackor som jag älskar överhuvudtaget. Som jag kan använda. Men jag vill inte ha det. Jag vill inte. Men jag vill inte frysa heller. Oh, gud. Denna dagen har varit så pisstråkig. Så jävla lång. Jag vaknar kvart över åtta. Runt här nere. Fixar med frukost. Och tvättar de här trosorna. Och så plockat undan här och sånt. Men det har, tiden ändå har varit så jävla lång. Nu när man bara väntat in. Nästa inbokningstid ska inte bli halv två. För det är för lång tid. Jag hade ju denna dagen för att vila upp mig. Och inte göra något speciellt. Men jag kan inte längre. Jag måste ha någonting att göra nu. För nu tränar jag som jag gör. Jag ska träna imorgon. Men kroppen är ju så speedad. Jag trodde jag kunde ligga ända till 10 idag. Jag hade satt klockan på 10. Men nej. Nej. Absolut inte. Vakna runt vid 8. Alltså. Och äta. Oh my god. Äta. Nej. Det har jag jättestort problem med. Jag äter regelbundet i små portioner. Men som idag, jag har ångest i mig själv. Då har jag jättemycket problem med att äta. Vi har ingen hungerkänsla. Nästan tid till att må illa lite. Men ja, nej. Nej, det blir inte bra. Alltså, jag har gjort en annan video. Kolla jättegärna på den. Varför jag mår dåligt. Jag har gjort en liten förklaring där. Och jag är som en öppen bok. Jag berättar ju verkligen vad som, kanske inte i detalj så, men jag berättar väldigt öppet och så. Och då har jag liksom inga problem med. Så nu ska jag komma ut mitt hår. Och ja. Jag ska se om jag hittar min ring. Min påse. Ska vi se här. Var har jag lagt den? Blir det mörkt? Nej, här ligger den inte. Har jag den? Jo, jävlar vad en sko. Där är ju sin på. Stadiumpåse till. Ja, här är den. Här är den påsen med ringen i. 2 kronor kvitto så jag kan få tillbaka min 100-lapp så jag kan köpa de här trossorna. Som jag behöver mer än den här ringen. Och den ringen var jag inte riktigt nöjd med ändå. Så det gör mig ingenting. Och jag vill inte visa den heller. Jag kan säga så här att den är lila. Det är en lila sten på ringen. Så som det skulle kunna vara en billigare variant på en förlovningsring. Faktiskt.
Men du har inte så mycket pengar. Så varför gå och köpa en jävla dyr förlovningsring för flera tusen? När man... Det är tanken som räknas, det är kärleken som räknas. Inte ringen. Om jag hade fått en ring från min partner och jag hade fått reda på vad det här kostade, jag hade inte vågat använda den om det var flera tusen. Nej, jag hade inte, den hade fått tagit emot den, men jag hade inte kunnat använda den. Faktiskt inte. Jag köpte en ring på Europen, jag har förlagt den, la den och försvunnit vad det var. Jag hittar inte den här hemma. Den kostar mig också runt hundringen och den är lika fin innan jag blev av med den. Men den ringar slits, absolut. Men nej, vissa ringar är värdelösa. Vissa har säkert haft jävla otur med den och det är synd. Men jag har haft tur med dem från Europen. Jag rekommenderar Europen. Faktiskt med smycken. Faktiskt, jag gör faktiskt det. Jag köper inte ofta, men det händer. Nu ska jag släppa, aj, ut mitt hår. Au. Så. Så ska jag borsta ut det här. Rufset. Oh my god. Så syns vi om en liten stund igen. Ja, då var man på väg till Coop nu då. Och ja, det blåser en hel del. Kepsen sitter kvar än så länge. Jag har fått spänna in den lite. Nu är jag på väg i alla fall. Jag har ringen med mig. Extra pengarna. Skorna tror jag faktiskt inte. Jag väntar nog med dem. Vi får se. Det hände en liten sak där inne på stadion. Faktiskt. Så... Vi får se om jag byter dem eller om jag behåller dem. Jag kan ju byta dem på ett annat stadium också. Så det är ju inga problem. Men... Ska vi se vad den här dagen bär. Ja, nu är jag på väg hem. Coop 4 är bakom mig. Jag har fikat med min kontaktperson. Nej, boendestadion. Nu är jag helt virrig i huvudet. Det är fredag eftermiddag. Solen skiner. Jag som sagt är på väg hem, ja, och de här trosorna som jag har videobloggat om, de är inte så jättebra. Jag gick in på Lindex och pratade med någon där inne och jag tänkte liksom, jag kan gå ner i en storlek av vad jag har på mig på grund av situation. Men det tyckte han inte. Men jag kanske skulle ha en annan modell istället som inte kostade. Dessa kostar upp som vanliga trosor och det är ju inte bekvämt och går ju dra i dem hela tiden. Och så ska det liksom inte vara heller. Gud vad jag tjatar om det. Jag upprepar mig, jag ber så mycket om ursäkt. Nu ska jag hem så fort som möjligt. Jag är lite nödig faktiskt och sen vet jag faktiskt inte vad som kommer att hända mer idag. Jag fikade med en blåbärspaj och en islatte med vaniljsmak. Så det var mums mums, verkligen. Nu ska vi se, här är... Nej. Jag tror jag skulle få med tågstationen här. Men nästan. Väldigt... Jag är för vuxet här. Jo, jävlar. Jag är på att snubbla. Ja. Då får vi se helt enkelt vad som händer när jag kommer hem. Det händer väl inte så mycket. Mitt busskort är länsat. Så jag kommer ingenstans. Jag har semesterpengar, men det är som sagt till semestern så jag måste prioritera. Så jag är fast här i jävla Arlöv. Förlåt mitt språk, men jag känner faktiskt så att ja, jag kan vara ute och gå och promenera. Absolut. Men så allting här i Arlöv, det kvittar var du än går någonstans. Du kommer ändå runt. Du kommer alltid tillbaka på ett eller annat sätt. Det är ju så bra, men det är lätt att göra tipsrunda här. Inga problem. Inga problem alls. Men jag kommer inte gå ner till gymmet. Det kommer jag inte göra. Men nu ska jag fortsätta promenera hemåt och lyssna på Linkin Park på deras nya
album. Så ses vi sen. Ja, då var man hemma. Har varit hemma en liten stund och redigerat videon. Och ska lägga ut den nu faktiskt. Så detta blir sista jag pratar för idag. Den blev ganska lång faktiskt. Jag trodde inte det. Så det blir den här videon. Dagen har varit bra, lång, som jag sa i innan. Och ja. Det har varit helt okej. Okay. Jag vill avsluta den här videon bra, för att annars blir det bara ett sånt konstigt klipp. Så jag säger så här att vi kanske ses imorgon. Jag vill faktiskt videoblogga imorgon också, men vi får se om det blir en video av det. Annars ses vi när vi ses, så får ni ha det så bra. Följ mig på Instagram jättegärna. Och som sagt, jag heter samma sak som jag heter här inne och tvärtom. Så det är jättelätt att komma ihåg. Nu kommer pekfingret. Nej, men gör som ni vill. Men följ mig jättegärna. Den är öppen. Så det är bara till att lägga till mig. Behöver inte vem få fråga på där inne. Absolut inte. Jag är inte så mycket inne på Facebook. Mer Instagram faktiskt. Så följ mig jättegärna här inne och på Insta. Så ha det så bra. Ha det så bra nu i solen, i värmen och njut.